Det går ganska fort. Hur många är det då? En, två, tre. Du ska filma då. Hebbe ska vara med, va? Kommer han bakis. Det är då man styr. Ja. Och då, det är då ni fortsätter här. Vänta. Spy och fortsätt. Nej. Att kräkas då är ju bara en reaktion som kroppen håller på med när det blir lite för jobbigt då, va? När man gör en överansträngning just då. Det är ingen... Och så kommer ni som vill köra lite hårdare för att vara ihop. Och ni som är lite mer nya får köra ihop, så att säga. Den här övningen är smärtsamt enkel. Ja? Och nu är det springande ut och springande tillbaks. Jag kommer att markera vart som ni vänder. Men det är liksom dit och tillbaks. Dit och tillbaks, ut och tillbaks. Vi gör att uppvärmningar, börja producera. Köra igenom det och sen åker vi. Nej, det är inte fast. Jag vill räcka er. Ja. Nu har jag målat in på den. Är det varm? Ja. Är det puls? Ja. Bra. Då går vi ner. Har alla hittat sig? En, två. Där, bra. Kör! Kom igen! Repen kan komma tillbaka. Vad hade ni innan? Nu kör vi ju ett däck. Ni är svingar. Come on, come on.
Ja, det bara i sidan. Det är så kör! Kom igen Jonas, du orkar! Mande, kom igen! Kom igen! Kom igen nu! Kom igen! 45 sekunder kvar, då ökar vi! Överallt ökar vi! Det går! Du sitter i huvudet! Allting sitter i huvudet! Kör, kör, kör! Kom igen, kom igen! Kom igen, Madde! Bra Karin, så samma tempo nu hela vägen. Ja, i 3 minuter. Ja, men jag tänkte gå in i väggen. Sätter du ribban så är det helt okej. Ja, visst. Jaha. Är det trafikstockning Sofia så kör du om! Ja! Kom igen Linda, spring! Kom igen! Kör! Sanna, vad väntar du på? Kom igen! Kom igen Affe! Spring! Kör! Spring, spring! Kom igen Pernilla! Kör! Kör! Men snart kvar! Hur fort du då? Stöd! Repet tillbaks! Så att han inte blir med. Oj, vad snälla! Entusiastisk! Vad är du? Kom! Då ska du hem! Är du 30 kvar? Du har GPS på din mobil, vän! Kom igen nu, Tebbo och gänget! Våga ha lite fart, lite frekvens och grejer här nu då! En minut lång! Fortare kan du, Ebbe! Kan du det? Du gruv, Rosia! Vad är min älskling? Ja, fy fan! Är det här drattohjul eller? Direkt upp Ebbe, på vägen tillbaks, där är jag! Upp! Skjut dig! Ett! Vem har tagit mig? Tio sekunder kvar! Känns det? Ja,
Jag kan inte känna efter just nu. Nej, imorgon. Det är nästan kvinnor som inte är efter på hela veckan. Nej, det är ingen fara. Det behöver inte alls bli träningsverk. Kan man slippa också. Det finns inget egenvärde träningsverk. Jag kände den. Hur känns det? Ja, det känns bra det. Har de duttiga? Ha? Har de duttiga? Ja, de är grymma. Stelt som djur. De byggde gropar åt andra. Det är det då, va? Ser som fan här nere nu. Det är som ett helt vanligt tonårsrum här. Kolla den här. Nej, det är bra. Vad roligt. Är du nöjd? Ja, skitnöjd. Verkligen. Svinroligt får vi om. Skulle ha en sån stående en gång i månaden typ. Jag var trött idag, Hebbe. Okej. Det var inget bra. Där borta. Hur känns det? Jo, jag armar och ben har jag. Känns det bra? Känns bra. Jag tar i mer nästa gång. Åh, fy fan. Ja, det tycker jag också. Han är så för enkel lätt. Så du gick och fuskade hela passet igenom? Nej, men jag varvade ju de som var före mig. Men det är jobbigt att dra själv. Jag har spytt flera gånger. Dåligt, säger jag. Så Linda? Det känns bra. Är du nöjd? Yes. Vad var det ungefär som hade jag tänkt dig? Smutsigare. Hur kändes den då? För mycket träd, för mycket mygg, lera, kullar. Vi hade ingen paus. Jag ska börja röka. Men det är bra. McDonalds nu. Det går bra. Jag ska byta nya kalsonger, nya sockar och nya byxor. Okej, bra. I'm out. Alltså, får man pengar tillbaka om man reklamerar? Vad sa du? Får man pengar tillbaka om man reklamerar? Ja. Jag blev utlovat muskler. Jag får det att jag fick några idag. Jag lovar. Jag stannar i gymmet. Fuck you, jag stannar i gymmet. Sofie, hur känns det idag? Bra. Du klarar dig idag ju. Är du lycklig? Är du lycklig? Vem skadar naturen på det här sättet?